lyfter jag hjärtan till Gud och hör det heliga evangeliet enligt Sankt Johannes. Jesus säger, den dagen kommer ni inte att fråga mig om någonting. Sannerligen jag säger er, vad ni ber Fadern om i mitt namn, det ska han ge er. Ännu har ni inte bett om något i mitt namn. Be och ni ska få, så att er glädje blir fullkomlig. Detta har jag sagt er i bilder. Det kommer en tid då jag inte längre ska tala i bilder, utan med klara ord låter jag veta allt om Fadern. Den dagen ska ni be in i mitt namn. Och jag säger inte att jag ska be till Fadern för er, ty Fadern själv älskar er, eftersom ni har älskat mig och trott att jag kommer från Gud. Jag kom från Fadern och trädde in i världen. Jag lämnar världen igen och går till Fadern. Lärjungarna sa du, nu talar du med klara ord och inte i bilder. Nu vet vi att du vet allt. Du behöver inte höra någon fråga dig. Därför tror vi att du kommer från Gud. Jesus svarade, nu tror ni. Den stund kommer, den är redan inne, då ni ska skingras var och en åt sitt håll och lämna mig ensam. Men jag är inte ensam, eftersom Fadern är med mig. Detta har jag sagt er för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida. Var inte oroliga. Jag har besegrat världen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Halleluja. Med er och frid från Gud vår Fader och Herren Jesus Kristus. Amen. Om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Han som inte skonade sin egen son utan utlämnade honom för att hjälpa oss alla. Vem kan anklaga Guds utvalda? Gud frikänner, vem kan då fälla? Alltså där skriver, som vi vet, aposteln Paulus. Efter att ha mött Jesus på vägen till Damaskus blev Paulus med förlov en helt ny människa. Det där mötet på vägen, det förändrade hans liv högst radikalt. Han överlämnade sig kompromisslöst i Jesu händer. Och vi ser i hans skrifter att Jesus på alla sätt är just centrum i hans liv. Paulus förstod att Herren en gång för alla hade befriat mänskligheten från död och meningslöshet genom att låta sin son dö på korset och sedan uppstå från de döda på den tredje dagen. Han förstod att vad som än hände i fortsättningen så skulle ingenting kunna ändra på detta underbara faktum. Över allt detta triumferar vi genom honom som har visat oss sin kärlek. Vi förstår utifrån detta att Paulus blev en missionär, en hedningarnas apostel som han kallar sig, och församlingsingångssättare av sällan skådat slag. Hans skrifter och säkert också hela hans person strålade av den uppståndne Jesus Kristus. Inget annat i skapelsen ska kunna skilja oss från vår kärlek i Kristus Jesus vår Herre, betygar Paulus. I dagens evangelium enligt Johannes, är vi som ofta förut under den här påskens tid tillbaka i avskedstalet som Jesus höll kvällen före sitt lidande. I det föregående här har Jesus talat om att han ska lämna sina vänner en kort tid. Han har också talat om att de ska få gråta och klaga, men att världen ska glädja sig.
Men han har där också förutsatt att han ska se dem igen och att de ska glädjas. Ingen ska då ta deras glädje ifrån dem. De goda lärjungarna förstod knappast då vad han sa till dem. Det var något som de skulle komma att begripa först senare då de hade fått se och möta den uppståndne. Jesus talade om sorgen och glädjen på ett sätt som gällde lärjungarnas situation då, men också om kyrkans och de kristna situation egentligen i alla tider. I fortsättningen använder Jesus följande formulering två gånger. Detta har jag sagt er. De där orden, detta har jag sagt er, de blir som en markör, ett formelspråk som vill framhäva det som följer efter. Han vill därmed markera att det är viktigt det han förmedlar där. Vid det första tillfället heter det: det kommer en tid då jag inte längre ska tala i bilder, utan med klara ord låter er veta allt om Fadern. När Kristus har segrat och den fulla gemenskapen med Gud är upprättad, då behöver lärjungarna inte längre som nu sitta med sin undran och med sina ängsliga frågor. De ber och de får vad de ber om. Ingenting fattas dem i deras glädje. Och hör och häpna, de förstår allt vad deras Herre säger. När kommer då den dagen? Tydligen när Jesus kommer efter en liten tid. Vi kan tillämpa allt det som här har sagts. Den dagen började när Kristus segrade och hjälparen, den helige ande, blev sänd. Dess ljus bryter fram överallt där anden skapar en tro på Jesus som övervinner världen och vänder lidandet till glädje. Likt Israel efter befrielsen ur Egypten och utkorelsen på det heliga berget, så vet vi nu vart vi är på väg. Det Jesus talar om är alltså delvis redan uppfyllt. Genom dopet hör vi Kristus till. Vi är lemmarna i hans kropp, den heliga kyrkan. Men det Jesus talar om här blir en helgjuten och full verklighet först vid hans ankomst. Profeten Jesaja siade på sin tid om ett gästabud i Jerusalem för alla folk med feta rätter och starkt vin. Och vid den tidpunkten har, siar profeten, har Herren torkat tårarna från allas kinder och han har gjort slut på sitt folks förnedring över allt på jorden. Även Jeremia siade om detta stora. Detta är det förbund som jag ska sluta med Israel när tiden är inne, säger Herren. Jag ska lägga min Torah i deras bröst och skriva den i deras hjärta. Jag ska vara deras Gud och det ska vara mitt folk. Det ska inte längre behöva undervisa varandra och säga: lär känna Herren, ty de ska alla känna mig. Från den minste till den största, säger Herren. Det är just precis det här sista från Jeremia som Jesus anknyter till när han säger: det kommer en tid då jag inte längre ska tala i bilder, utan med klara ord och låta er veta allt om Fadern. Detta, mina vänner, blir fullt ut verklighet när han kommer på skyarna. Den människa som vet allt om Fadern och som dessutom också har Toran i sitt hjärta, den människan befinner sig inte i denna världen. Den människan befinner sig i Edens lustgård eller i paradiset. Till sist, efter det andra, detta har jag sagt er, säger Jesus: för att ni ska ha frid i mig.
ännu ett viktigt löfte som pekar fram på paradiset och vår framtida salighet genom Jesus Kristus. Jag gick till ett lexikon, min gamla greklexikon, och slog upp. Och där står det så här: den speciella betydelsen av den religiösa frid som genom Kristus tillfaller människan. Givetvis har Jesus det gammaltestamentliga begreppet shalom i tankar. En plats där shalom är förhärskande är till 100% perfekt. Där härskar endast Guds vilja. Allt och alla lever i harmoni med varandra. Med Paulus kan vi säga att där är verkligen Gud allt överallt. När Jesus säger sitt "ni ska ha frid i mig", då vill han helt enkelt säga oss: håll er till mig, lita på mig, så ska jag föra er hem till Gud, Gudens lustgård. Han har besegrat världen. Han är vår frälsningsklippa, vårt liv och salighet. Amen. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Så som det var i begynnelsen, nu är det, ska vara, från evighet till evighet. Amen.